på er! Välkomna till en blogg! Nej, vlogg! Jag säger alltid fel. Men visst är det kul? Jag kommer att vlogga igen! Ja, det är ju inte som att jag har slutat med det. Jag slutar aldrig med någonting. Jag bara har väldigt långa uppehåll. Som ni vet. Kolla vad vårigt det är ute. Så jäkla nice. Okej, jag har liksom ingenting att säga riktigt. Jo, jag ville säga bara att idag är en väldigt bra dag. Jag har mått skitkast, rent ut sagt. Och allting har varit förjävligt. Jag har varit sjuk och det har varit mörkt och tråkigt. Och jag har inte ens, alltså jag har varit så sjuk så att jag inte ens har orkat spela in Sims-videos. Jag har vissa dagar inte ens orkat spela Sims. Jag har inte ens orkat spela spel på mobilen vissa dagar för att jag har mått så dåligt. Så då förstår ni hur sjuk jag verkligen var. Där har ni en måttstock på hur man vet att Vidde är sjuk. Ja, hon orkar inte spela, då är det fara och färde. Det är som de dagarna man inte ens känner att man orkar hänga med i en serie på Netflix. Ja, men det är bara ett mörker. Så hemskt. Men nu är våren här. Och jag kommer fylla år på lördag. But why? Jag behöver inte bli ett år till. Jag vet ju redan hur gammal jag är, 14. Och det är ju egentligen olagligt att min arbetsgivare kräver att jag ska vara på jobbet hela tiden. Jag borde ju gå i skolan. Kanske inte ens i skolan, jag kanske borde gå på lekis och klistra löv i en perm. Jag... Nej, jag bara skämtar. Ja. Det var bara det jag skulle säga. Jag är på väg och ska hämta min vackra dotter på hennes förskola. Och jag går genom den här otroligt trevliga skogen. När det kommer löv på de här träden så kommer det vara ännu mysigare att gå här. Jag älskar att gå här på sommaren. Eller fast jag brukar cykla då. Men nu går jag från bussen och jag tar den här vägen. Så. Och helt oplanerat. Alltså, jag borde börja planera avbrott på vinterhalvåret. Så att det inte blir förvånande att jag plötsligt inte gör Annika-videos. Eller Sims-videos. Eller någon annan typ av videos. För den delen. Typ när december börjar. Och typ januari, februari. Jag kanske bara borde, de 3 månaderna kanske jag bara borde säga att jag gör inte videos här då. Så att ni vet. Och sen kommer jag tillbaka. Kanske. Det skulle ju vara mer liksom ärligt. För att annars så sitter jag bara där och bara, jag ska göra en video vilken dag som helst. Men idag orkar jag inte. Och jag tänker inte göra det nu för att det känns inte roligt. Och jag måste säga att nu har jag haft uppehåll. Och sen har jag börjat göra videos här igen. Och jag bara, alltså jag vill inte vara så här helt full av mig själv. Men jag tycker att de har blivit asbra. För att jag har haft så här energi när jag har spelat in dem. Och jag har inte haft energi. Så har jag inte spelat in en video. Och jag har inte oroat mig för att jag måste släppa en video då och då. Utan jag måste bara ha roligt. För det är det viktigaste liksom. Och jag är mer nöjd med det här liksom arbetssättet av kaninöron. Problemet med mig det är att jag är väldigt, jag kan bli väldigt målinriktad, jag kan bli väldigt tävlingsinriktad, jag kan börja jaga statistik. Och det är det som har hänt många gånger, att jag vet ju att YouTube har någon himla algoritm att om man släpper videos här ofta och med viss regelbundenhet så blir man liksom, då kommer man högre upp på folks listor över föreslagna videos här och sådär. Och då får man mer views och ja. Så det kan, jag kan fastna där. Jag ska försöka att inte göra det. Alltså det, jag gör videos för att jag tycker att det är kul.
Och de blir ju bättre när jag har roligt. Så ja, det är bara, om ni ser att jag börjar lägga upp videos där fast jag inte verkar vilja det eller någonting. Jag vet inte hur ni ska kunna se det, men då får ni säga till mig. Sluta! Liksom. Nu tänkte jag säga någonting. Vad kan det ha varit? Jag vet inte vad det var. Så. Ja. Det kan ju vara vart som helst. Anyways. Så ska jag sluta nu eftersom jag inte vet vad jag ska säga något mer. Så. Jag lever och jag finns. Och jag har en bra dag idag. Jag hade ett superbra medarbetarsamtal med min arbetsgivare. Jag ska inte prata med om mitt jobb egentligen. För att, jag menar, om jag säger saker som är bra och sen säger att det är dåligt. Det kan bli så knasigt. Men det var i alla fall jättebra idag. Och jag var på bra humör och jag har en bra hårdag. Alltså det hänger ju bara där. Men för att vara mitt slitna hår så är det jättebra. Så att jag är bara nöjd med allting idag. Så, kolla vad snyggt hår jag har. No styling! Ah, ja. Nej, jag stylar aldrig mitt hår. Så därför blir man så här glad av en bra hårdag. För det är som att hårgudarna ger en typ en liten present eller något. Och man vet inte riktigt hur det går till, men... Ja. Nu är den här videon slut. Okej. Hejdå!